a very cold, strong wind today. I wonder if the clothes I brought will be warm enough. Oh dear. Well, time will tell, I guess. At least it's not raining as they said it would do, so that's a thumbs up. On my way to Pearl after a chaotic day at work. I want to be a retired person. When I was 11 years old, grown-ups asked me, what do you want to be when you when you're all grown up? And all I could ever say was, I want to be a pensioner, a retired person. That still holds. See if you can hear the wind. Insane. Insane. Hyss vad det blåser. Hej Salta. Hej. Hyss vad det blåser killen. Vad det blåser. Hej. Oj. Heter han vitnos fortfarande eller? Ja. Oj, kommer bollen. Nej, ska det bli kattslagsmål? Ah, nej. Men bollen är snäll vitnos. Vi kanske ska kompisar. Nej. Han är dominant av henne, eller? Ja, jäkla kaxig liten kille. Väntar du tills du blir kastrerad? Ja. Hon är ju ganska gammal också. Jag antar att inte hon har jättemycket att sätta emot. Gumman, hur ser det ut i din rumpa? Hur ser det ut i din rumpestumpa? Ah, får jag titta på det? Får jag titta på hur det ser ut i din rumpa? Ah, får jag titta på det? Gör du? Ger du sonen din lite pisk? Ah. Ger du din son lite pisk? Oj, oj, oj. Oj, vad ni brusar. Kitty, jag hörde. Men don't kill your son. Kitty, han är ingen råtta du ska ihjäl. Hon släpper inte, eller? Håller hon honom i strupen? Nej men Kitty. Vad kan vi göra idag, gumman då? Vad kan vi göra idag, gumman? Vad kan vi hitta på för någonting? Vad ska vi hitta på för någonting? Vad vill du att vi ska hitta på, gumman? Vad vill du att vi ska hitta på för någonting? Hej älsklingen. Hej. Tack för idag älsklingen. Tack för idag. Ja. Tack så mycket för idag, gumman. Ja. Du är duktig tjej. Ja. Du är duktig tjej.